Ja, du har fina priser, Stefan. Tack, tack. Du är stormästare Karl. Ja, det stämmer. Och sen kom du tvåa i VM. Vilket år blev du stormästare? 2011. Mm. Okej, och när kom du tvåa? Var det 2012 eller 2011? Jag tror faktiskt att turneringen, sista partiet, var 2011, om jag kommer ihåg rätt. Mm. Och vi började spela, var det 2004 eller 2005? Oj, då har du i princip spelat, hur lång tid blir det? 6-7 år? Ja, just det. Så det var ju, men det var ju speciellt sista partierna som var ganska långdragna. Mm. Så huvuddelen av partierna var ju färdiga kanske på, vad vet jag, 2009 eller sånt där. Mm. Men då har du genomgått de här olika finalstegen? Ja, det var ju bara finalen det som började då 2005. Då. Det var så länge sedan? Men när började det från allra första början? Ja, alltså semifinal och vad heter det sen? Kvartsfinal eller? Trefjärdedelsfinal. Just att trefjärdedels. Först är semifinal, det är lite ologiskt då. Men sen när man går vidare från semifinal så är det trefjärdedelsfinal. Och därefter är det själva VM-finalen. Så det börjar med semifinal före trefjärdedelsfinalen? Alltså. Och den började jag spela i mitten av 90-talet. Oj, oj, oj. Ja, det är riktigt länge. Det är nästan... Ja, 95. Så det är väl... 17 år, eller? Ja, ungefär. Mm. Så gäller det att vara långsiktig korrespondensschack. Ja, verkligen. Man måste ha tålamod, för det blir ju som ständiga... avbrott, eller hur? Är det inte så? Ja. Att du ständigt går med partierna i huvudet? Ja, jo. Inte avbrott på det sättet då, utan de ligger ju där hela tiden. Precis, ställningarna. De olösta problemen. Mm. Men jag läste faktiskt i tidningen nyligen att det var vetenskapligt bevisat att om man liksom tänker på ett problem och sen går man och lägger sig och sover, då bearbetar hjärnan det när man sover. Och det tyckte jag faktiskt i en del fall att jag fick väldigt bra idéer sen på morgon. Jag suttit 3-4 timmar innan jag somnade. Och sen bara blev jag så trött. Så då sov jag. Och sen på morgon, aha! Så jag tror det ligger någonting i det. Att det liksom ligger och maler i hjärnan någonstans fastän man inte tänker på det medvetet så att säga. Så kan det nog vara. Men du tror inte att det är en risk att man... Att det är en utbränningsrisk när man jobbar så länge med partierna? Alltså, det tror jag är individuellt då. För mig så var det ett sätt att få spela schack på hög nivå i och med att jag hade ett heltidsjobb. Så jag hade liksom inte tid att spela närschack och åka iväg på turneringar. Mm. Men i korrespondensschack kunde jag fortfarande spela på en hög nivå och fortfarande ha kvar mitt jobb. Jag använde den tid jag hade över efter jobbet till korvschacket och mer än så var det inte. Men jag kan tänka mig att beroende på vad man har för personlighet så kan man ju bli stressad av en sån situation också. Men det blev inte jag, utan för mig var det en utmaning då. I och med att det gick ganska bra så blir det ju roligt på det sättet. Mm. Det kanske är mer stressande om det skulle gå dåligt eller om man har förväntningar på sig som man inte känner att man kan uppfylla. Men jag hade ju inga direkta förväntningar på mig på den här VM-finalen, för bara att spela en VM-final var ju en stor framgång för mig. Mm. Ja, du kom slutligen tvåa, men du var väldigt nära att vinna, eller hur? Har du lust att berätta lite om poängställningen inför slutet så att säga? Ja, jag hamnade på samma poäng då som han som vann, en kille från Finland. Mm. Men han hade
Han vann med minsta möjliga kvalitetspoängsmarginal, en halv poäng eller vad det var. Så det var verkligen väldigt nära ur den synvinkeln. Alltså var det så nära? Ja, vi hade samma partipoäng då. Och sen var det, En halv kvalitetspoäng alltså? Ja, en halv. Väldigt lite. Men hur var ditt individuella parti mot honom? Det var väldigt hårt, men det var avslutat kanske 4-5 år innan de sista partierna spelades i VM-finalen. Då. Så det slutade med remi då. Så, jag försökte pressa honom, men han försvarade sig bra. Så. Men hur känns det att förlora med minsta möjliga marginal? Jag menar, ni var båda där i princip på mållinjen. Ja, och så kommer han ett snäpp före. Ja, man kan ju tro att man skulle bli ganska besviken. Till exempel om man skulle spela eller springa 100 meter i OS och förlora med en hundradel. Då kan jag tänka mig att den som kom två känner en besvikelse just efter loppet. Men i och med att den här tävlingen pågick så länge, 6-7 år kanske. Ja, det blir som ett maratonlopp. Ja, så man har ju inte liksom, man hinner ju förbereda sig på ett annat sätt på vad det ska bli för resultat, även om man kanske fortfarande har förhoppningar innan sista draget är spelat, så att säga. Så jag känner inte något speciellt över att jag bara kom två, eller bara, alltså två har varit väldigt bra resultat. Jag hade ju egentligen inte drömt om att ta medalj i en VM-final. Så det var ju ett jättebra resultat och en jätterolig turnering. Så jag tycker inte att det är på något sätt... Jag känner ingen liksom negativt på grund av det. Nej. Skulle du kunna tänka dig att gå igenom samma sak en gång till? Nej. För mig var det här ett projekt för att se liksom hur bra är jag i schack egentligen. Och eftersom jag inte, som jag själv tyckte, att jag inte kunde testa det i nära schack eftersom jag inte hade tiden och spela turneringar och förbereda mig som jag ville, så var då golfschack något slags examensprov för mig i min schackliga utbildning. Så såg jag på det, så att säga. Precis, som ett slags universitet. Ja, och i och med nu att jag kom två, då tycker jag liksom att jag har kanske fått min doktorsexamen i schack. Just det, så kan man säga. Och då, menar, man doktorerar ju normalt sett inte två gånger, utan vissa gör ju det också, men... Så jag kände liksom att ja, det där var ett jätteroligt när jag höll på med det då. Alltså själva VM-cykeln sträcks ju över kanske från 95 då ända till 2011. En väldigt lång period. 16 år alltså, ja. kan man säga. Ja. Och sen när det var klart, det tog ju väldigt mycket tid. Och jag satsade ju verkligen, speciellt i VM-finalen, ville jag ju prestera så bra som möjligt. Då. Så då gick det åt väldigt mycket tid. Då. Och sen så kände jag att det finns andra saker i livet som man också kan vara rolig att pröva. Och jag kände liksom att nu har jag gjort det med schacket. Så jag känner inget direkt behov av att... försöka liksom bli världsmästare igen då. Eller alltså förbättra andra placeringen till en vinst. För mig är det inte så stor skillnad på den silvermedaljen och den guldmedaljen. För jag gjorde det bättre. Ja, ni kom i princip jämsides, ja. Får man ju säga. Så just nu har du inga speciella planer inom korrschack? Nej. Kan man säga. Jag ska aldrig säga nej. Vem vet vad som händer när man blir pensionär. Då kanske man spelar. Det ska jag inte säga. Men just nu har jag inga planer på att spela korrschack. När det gäller närschack, har du några planer inom det? Jag tycker ju fortfarande är väldigt skoj med schack. Jag spelar gärna blixt med vänner och bekanta. Och jag kollar på när världsstjärnorna spelar på internet, VM-turneringar och andra.
och så jag gillar att fortfarande hålla på med schack. Ja, och sen spelar du för din klubb, Södra SAS. Ja, jag spelar i lagmatcher då. Ja, du spelar alltid deras matcher, precis. Jag försöker göra. Och du har inga planer på att skriva en bok om dina bedrifter inom korrespondensschack? Ja, alltså innan jag startade den här VM-finalen så skämtade jag lite med mina vänner och sa om jag blir världsmästare då ska jag skriva en bok då. Och eftersom jag var så nära så hade jag nog skrivit en bok om jag blev världsmästare, men eftersom jag nu inte blev det så kände jag att nej, det är inget som jag måste göra. Så nej, inte just nu, inga planer på att skriva en bok. Kanske när du är pensionär? Ja, kanske. Man vet inte. Har du några föredömen inom korrschack eller närschack? Alltså personer som du ser upp till? Ja, nej. Inom korrschack så har jag egentligen aldrig haft några föredömen. Sådär. Nej. Däremot när jag var junior och började spela närschack, då så var det Fischer och Ulf Andersson som var mina föredömen. Och de har ju ganska olika spelstilar, eller vad var det som drog så att säga? Ja, precis. Nej, men det var ju Ulf Anderssons slutspelsteknik och Fischers lite mera konkreta angreppsschack som jag tyckte gillade mycket. Och jag är både angreppsspelare och jag spelar jättegärna slutspel också. Så det var väl därför. Det skulle också vara intressant att fråga om du har några specifika råd att ge till den som vill bli bättre, alltså både korrespondensschack och närschack. Om du har några sådana generella råd, vad man ska tänka på. Alltså ett råd, men det tror jag liksom är universellt. Det gäller för oavsett vad du sysslar med. Det gäller att du fokuserar på det du gör. Och är beredd att offra tid för att du tycker att det är roligt och intressant. Förr eller senare, om du fokuserar då och jobbar med vad det nu är, schack eller någonting annat, så kommer normalt sett resultaten. Det finns ju någon sån här tumregel, så om man håller på med någonting i 10 000 timmar, då uppnår man en viss status inom det området och det tror jag stämmer då. Precis, så fokus och att ge av sin tid. Ja. 10 000 timmar om man kan. Då blir man specialist inom sitt område. Ja. Och det gäller både korrschack och närschack. Ja, ska jag se. Men okej, du har ju nytta av närschack i korrschack så att säga. Men, ja. Ja, då, du menar att de kompletterar varandra? Ja. Och tvärtom också. Om du spelar korrschack har du nytta av det i närschack också. Jag tycker faktiskt att jag har blivit en bättre närschackspelare efter mina korrschack-äventyr. Och varför har du blivit bättre i närschack? Alltså vad är det du har lärt dig från korrschack som du kan applicera på närschack? Jag tror faktiskt att jag passerar den här 10 000 timmars gränsen någonstans här. Och för mig innebär det att jag bara genom att titta på en ställning kan göra en snabb bedömning. Alltså intuitiv bedömning hur ställningen är. Och jag menar, intuition är ju baserad på erfarenhet och kunskap. Så på det sättet. Ja, det har utvecklat din intuition helt enkelt. Ja. När du spelade dina partier, använde du dig utav mycket av datorerna? Datorerna var ett hjälpmedel som jag hade. Så det var ju Vilka program var det som du använde? Ja, på den tiden, alltså innan VM-finalen började så hade jag ju punktat upp saker som jag skulle göra för att optimera mitt resultat då. Och ett var att jag skulle köpa en bra dator, så jag köpte en
ny dator, den bästa som fanns på den tiden, som man inte behöver betala en förmögenhet för. Mm. Och sen så köpte jag även då schackprogram då. Och då läste jag lite grann liksom vad det fanns för bra schackprogram på den tiden. Och sen så provade jag en del program också. Mm. Men det slutade med att jag använde två stycken. Shredder 3 tror jag det var, och Hierarchs 3. Mm. Det var de bästa programmen på den tiden. Det var länge sedan då. Ja, precis. Ja, det är länge sedan. Så de använde jag när jag analyserade mina partier. Men jag satt ju inte bara vid datorn och analyserade, utan jag tror för att uppnå bäst resultat, datorn är bara ett hjälpmedel. Mm. Du måste även liksom ta fram träpjäserna och brädet och sitta och plocka lite grann. För då du får en annan förståelse än om du bara har det här dataprogrammet som surrar i bakgrunden. Du har en tendens att liksom titta vad den tycker hela tiden. Mm. Och det slipper du om du tar fram det vanliga brädet och pjäserna, så att säga. Men sen gäller det liksom att kombinera ihop vad datorn tycker och vad man själv tycker utan datorn. Men börjar du med egna analyser innan du kollar med datorn, eller gör du tvärtom att du kollar med datorn först? Det går inte att säga generellt. Ibland gjorde jag så, ibland precis. Så. Ja, det viktiga var att jag gjorde båda någon gång. Mm. Just det, ja. Men alltså, på den tiden och även idag antar jag att datorerna har ju sina svagheter. Och jag kommer ihåg att jag läste en schackbok då som speciellt diskuterade just vad... Var det den här utav, vad hette han, Robin Williams? Ja, jag tror jag lånade den av dig. Mm. Jag kommer inte exakt ihåg vad den heter. Men den gav lite råd vad man skulle kunna tänka på. Mm. Mm. Men generellt sett, datorers svaghet är att de har ju svårt att se positionella långsiktiga planer. Och då var väl så jag försökte spela i VM-finalen då. Och gärna slutspel då, därför att det är också, som jag ser det, en av datorernas svagheter. Mm. Vad tycker du är fördelen med, eller rättare sagt, hur kom det sig att du valde korrespondensschack och inte närschack? Ja, det var ju för att jag hade ett heltidsjobb då, och att ett heltidsjobb inte gick att kombinera med närschack på hög nivå. Mm. Enligt mitt sätt att se det. Ja, du kunde helt enkelt vara hemma. Ja. Du behövde inte åka runt på turneringar. Precis. Mm. Men du tycker inte att det är ett problem, det här med att använda dator i korrschack, i och med att alla gör det? Precis. Blir det inte att datorerna spelar mot varandra? Men precis, men någon vinner ju, och det är ändå människan som styr datorerna. Mm. Så jag tycker inte det. För mig är det inget problem alls, därför att alla möjlighet, de här datorerna och programmen, de är ju relativt billiga, så nästan alla kan köpa den. Mm. Så som jag ser det, alla har samma basnivå. Mm. Och det är utöver det som gör att man blir världsmästare inte, och då är det människan som fortfarande avgör det. Så jag tycker bara att man har höjt upp nivån. Mm. Liksom, att du gör inte de här felen, för det är datorerna väldigt bra att se. Så jag har inga som helst problem med att spela. Nej, det blir bättre partier helt enkelt. Schacket får en vetenskaplig dimension. Ja, högre kvalitet. Mm. Ja. Och det är det som jag tycker är, om jag jämför min närschackkarriär och min korvschackkarriär. Min stora svaghet i närschack är att jag inte kan hantera tiden på ett bra sätt. Mm. Och så närschack är ju mer en kamp, och det finns även en psykologisk aspekt. Mm. Men det finns inte i korv, menar du, på samma sätt? Nej. Nej. Visst, men är det en kamp, men inte på samma sätt. Och liksom att man gör misstag, utan man slipper ju göra misstag tack vare att man har de här dataprogrammen som kollar de här en eller två eller tre dragsmisstagen som man gör i en tidsnöd i närschack. Så kampen är mera med schacket självt, så att säga? Ja, alltså schackets egen logik. Ja, som du säger. Jag gillar den tanken att skala av allting annat
För schack är ju verkligen, kan vara väldigt vackert. Och de här plumparna som jag kände när man spelar ett nära schackparti. Säg att man har jobbat hela dagen, man är lite trött och sen går man och spelar ett parti på DM eller KM eller vad som helst. Spelar jättebra och sen ska man göra sista draget innan tidskontrollen och sätter bort hela partiet. Alla vet ju hur dåligt man mår som människa då. Det slipper man i korvschack. Men å andra sidan, samtidigt att spela ett närschackparti och vinna, du får ju en kick, en adrenalinkick då också. Så det är ju liksom både plus och negativ. Men som sagt var, eftersom tidsnörerna är en av mina svagheter i närschack, så passar korrespondensschack mig mycket bättre. Och på det sättet så är det roligt. Även om jag spelar gärna närschack också. Så att säga. Men jag uppskattar korrespondensschack högre. Tränar du schack någonting nu för tiden? Nej. Men du hänger med i alla fall. Vad som händer i schackvärlden? Ja, jag läser ju tidskrifter och sådär. Kollar på live-turneringar på nätet. Och då läser du New in Chess till exempel? Ja, New in Chess är väl den internationella tidskriften som är outstanding, tycker jag. I Sverige är det väl SSKK eller Korpschack som den heter nu för tiden, som jag tycker har högst kvalitet. Jag får tacka så mycket för en bra intervju. Tack själv.